kamp in i det gröna eller något. Nej, men jag ska bara sitta och in i gröna. Jag ser han i skogen, jo. Han har en SVT eller något. Hur långt är det till det? 300 meter? Kan vara tappa bort den. Jag ser Jag han. vill stå still. Han skulle reto. Nu går han nu i staketet. Alltså jag sitter helt uppe, ja. Hur långt är det till det? 200 meter. Vad är han nu? Ja, till det. Ja. Jag skjuter först, ja. Ja. Han stänger upp just det. Han är bakom gröna huset nu. Jo, jag måste ge till man går på. Nu är han... Han gick till det garaget. Han är nära det garaget någonstans. Men jag har gått på backarna till så jag kan kanske gå upp och lite och se in. Jag skulle vilja till pitches ut i svält. Ja, jag är törstat, ja. Jag träffade han genom staketet. Har du sett den där? Jo, han står nog där än. Ficka. Nice. Bakom. Vänta lite, jag ska ta ur Hitchen Magge ur M4. Oha! Ja, det var bakifrån när jag bort träffa. Aj! Frågan om inte där nu hade... Nej, du klarar nog. Jag vet inte vad han är. Ja, du som har så där gröna. Du gör det igen. Hej, en till. Jag träffar han en gång. Träffar han en gång till. Han är död. Ja. Bra. Jag bara på pjäs så jag kan knappt börja med. Jappunen röj. Så nu är jag med och stanna. Lättare damage. Jappun ruin. Badly damage. Ja, men du behöver inte gå här nu. Det är ifall vi kommer med mig bakifrån på oss. Nej, bara jag. Han har jag bandagen. Den. Ser du han? Jo. Jag såg att jag laddade med. Jag hoppas bara jag... Nej, den är nästa! Jag var nog. Han säger 10 tror jag. Det här är då tyst utan om man pekar mig igen. Hur gick han död? Nu! Äntligen. Bra. Hej man.